Kom! Spring! Au. Ja, där då du, ja. Hej och välkomna ska ni vara till 2015. Hej softies! Hej! Hej! Vi är tillbaks! I Ark, spelet som softies lovade att han aldrig någonsin skulle spela igen. Jag ljuger en hel del också. Ja, det gör du faktiskt. Gott folk, ja. Välkomna till Ark. Vi är helt nya på den här servern. Det här är ju inte en dedikerad server, utan det är jag som har den på min dator såklart. Det är din singleplayer. Det är min singleplayer. Åh! Oh! Vad är det? Jag har rekrutat dig till en tribe. Jaha, då ska vi se. Tribe of Whippet. Så, står det något på mig nu? Över mitt huvud? Ja, softies, level 27. 27? Level 7 står det. Jaha, jag tänkte satan vad jag levlar snart. Jag har inte gjort ett skit, men du har gjort massa saker. Ja, jag har huggit lite sten och gjort verktyg. Ah, okej. Okay. Jag tände en eld. Ja, gör det. Nu ska vi se ifall jag kommer ihåg hur man spelar det spelet. Man slår på saker. Mm, helt rätt. Och jag har ju värmt upp med en 60-80 timmar här de senaste 2 veckorna, så jag kan ju det här spelet. Du har ju gjort det. Jag har ju inte spelat detta på gudars, jag vet inte ens när. Jag tänkte att det var en bra idé att värma upp lite, och det känner jag nu direkt att det var det. Jättebra idé. Jag tryckte på E där, alltså så craftar man saker. För fan, vad nice! De har lagt in nya bär. Jag vet inte varför eller om de gör någon skillnad, men det finns nya bär i alla fall. Vad är det som händer? Jag vet inte. Du träd. Ja, och de ligger här och fladdrar. Oj, just det, ja! För att när man har en tribe så kärar man ju XP. Ja, man delar, precis. Exakt. Man får väl inte mindre XP, det är bara att man... Nej, båda får lika mycket. Exakt. Det här är gott folk, by the way. Anledningen till att vi kör detta är ju för att detta är ju Ark Ascended. Jag vet inte om ni ser någon skillnad på detta spelet och gamla Ark, men det är ju lite vackrare, lite finare. Men för att det ska kunna vara spelbart, hej och välkommen till Ark, så måste man ha allting på low settings. Ja, och ändå så är det snyggt. Ja. Du ska se på natten sen, fy fan vad fint det. De här flygande små asen, är de elaka? Vi ska se vart du är någonstans. Är du på stranden eller? Ja. Nej, den kändes inte elak. Jag går vidare. Han bajsade. Nice. Ah, nej! Okej, nu märker jag en grej som vi måste ändra till nästa gång. Vadå? Att du får inte gå för långt ifrån mig, för då följer jag med. Då blir jag vägsläpad emot dig. Jag tänkte, vad fan, vad är det som händer nu? Ja, jag måste bara kolla på en turtle här så att folk kan se hur det... Ja, men titt på den där. Alltså, de är ju väldigt fina. Grafiken på djuren har ju blivit extremt nice. Ja, på djuren märker man störst skillnad, tror jag. Oh ja, jag måste bara kolla på den här stora bronton här. Ja, det är så coolt ljud i dem. Ja, gud vad det rumlar. Ja. Oh my god, jag tror att det där är en farlig dinosaurie. Det är det. Det sa jag nyss. Så var jag inte där. Jaha, okej. Okay, ja. För den slaktade ju på ett slag. Ja. Åh, jag fick sån mat. Jag dödade en dino. Oj. Ja, ta maten då. Ha! Jag har dödat min första dinosaurie på x antal år. Sist gång som jag spelade Ark så sa jag så här, får vi 3000 tummar upp på det här avsnittet så kommer det ett nytt avsnitt. Och det var 5 år sedan typ. Ja, men det här är ju ett nytt avsnitt. Jag har typ hur många kommentarer som helst där att jag borde lägga ut ett nytt avsnitt. Men hur kommer man in i den här rackaren då? F. Ja, och då lägger man på Access Inventory. Shit, fy fan. Ja. Oh. Det finns en cosmetics-flik här i inventoriet, har du sett det? Den vet jag inte vad den är till. Nej. Ja, lite intressant. Är det cosmetics? Oh. Jaha, jag har levlat upp. Eller jag har levlat. Vad ska man lägga grejerna på först och främst nu då? Du som har värmt upp här. Jag kommer inte ens ihåg. Alltså, jag börjar ju direkt att lägga på speed så att jag kan springa ifrån djur. Okej, okay. Movement speed. Ja, så sen tänker jag lägga lite på weight och sen lite på stamina och sen gå på weight igen.
Och då har vi wait. Kanske en learn. Har jag några engram points här? Eller? Ja, det hade jag. Nice. Det vad ser man dem då? 37 där uppe. Vad, kläder, är det någonting man borde göra eller? Alltså vi... Det är ju så här att ska du låsa upp kläder senare så måste du ändå låsa upp dem här. Ja, okej, så jag kan lika låsa upp dem. Exakt. Campfire börjar jag låsa upp. Kanske en sleeping bag? Ja, det behöver vi ha som vi spånar på random ställen. Ja. Fan vad nice! We're back in the game, bruh! Back in business. Back in the game. Vänta, hur var det nu? Man var tvungen att ta ut köttet också, annars bränns det va? Nej. Nej, okej. Det var inte det här spelet då. Kan vi inte bara, för skojs skull, bara njuta av varandra i tredje person? Du är så stor. Om jag står på... Ja, fan, du är nästan lika långa. Då är det precis som du ska vara. Ja, precis. Jag ser ut som ett barn jämfört med dig. Och då går det garanterat att dra ner gubben ännu mindre. Ja, det gör det säkert. Jag tog min bara normalstorlek. Ja, jag tänkte jag ska brassa på så gött det går. Jag vet inte om kameran är högre upp. Men jag hoppas att den är där, för det hade varit trevligt. Som sagt, gott om folk om det är så att det laggar, va? Så är det otroligt ooptimerat. Så är det fruktansvärt ooptimerat och det finns ingenting jag kan göra åt det. Nej. Nej, faktiskt, tyvärr inte. Ja, just det, vi fick inte gå för långt ifrån varandra. Nej, det var typ 150 meter sen började jag släpa sig efter. Ja, det är någonting som vi måste fixa. Ännu bättre, om det skulle vara så att folk vill se mer ut detta i framtiden, så skulle man kanske eventuellt kunna fixa en server. Ja, om folk är väldigt sugna på det, ja. Exakt. Och så kanske det är folk är så sugna på det att vi kanske kan bjuda in fler folk på den servern. Oh my god. Oh! Alltså om folk är sugna så kommer det ju komma upp video på min kanal också faktiskt. Ja, men jag så sugna är nog folk faktiskt. Jag hoppas det. Jag tror det också. Jag tror faktiskt att nästa ARK-avsnitt faktiskt kommer på din YouTube-kanal. Jag tror det, jag med. Om du kommer ihåg hur man gör sånt. Ja, det är ju frågan om jag kommer ihåg hur fan man spelar in. Nu kommer jag på en annan sak som man borde göra. Jaha. Det är att crafta saker hela tiden. Så ja, man, det är man, sant. Jag har bara kastat ut någonting. Det finns ju andra sätt att levla på. Ja. Och det är ju med såna här Explorer Notes. De ger ju, tar du en sån nu, eller vad säger du, tar två såna nu. Ja. Då har du säkert 25 levlar. Oh my god, du driver. Och dubbel XP i 20 minuter. Jag har såna riktiga man boobs, fast starka. Ja, starka manboobs. Ja, muskulösa manboobs. Jag har en weird berry, den är ny. Ja, det var typ 2-3 nya. Och här, cyan berry, den är väl också ny, eller? Ja. Men vilka var det man inte kunde äta nu? Det var vit och svart man inte kunde äta, va? Yes, vit kan du äta. Då får du mer stammarna, men du blir väl hungrig, tror jag. Okej. Okay. Den svarta däcker av. Den svarta däcker man har, just det, så var det. Okay. Det låter vi bli. Engram points. Points available. 1. Slangbella. Slangbella kan vi nog ha nytta av, fast vi kan, ja, vi måste ta den. Men vi kan nog hoppa över den och liksom ta pitbagge. Crafting här. Här är slangbella. Level 10. Jag tar en slangbella. Jag är för level. Jag är 12. Aha. Jag gjorde en slangbella. Ja, du har gjort den. Ja, men jag gör en slangbella för jag tänker att nice. Är det stenar man slangar då, eller? Ja, jag låste upp pilbåge. Ja, men jag har inte så många pengar. Nej. Eller vänta nu. Har jag det, men jag har inte levlat upp bara? Ja, du kan nog ha poäng till det, ja. Vad är det för level? Ja, nej, points available 3, ja. Men då får jag det, antar jag. Du har för låg level. Movement speed. Nu fick jag engram points, 25 stycken. Ja, för du levlar upp. Ja. Ja. Och för att komma ner här så måste jag crafting requirements 6 engram points. Ja, men så ja. Nice. För ja. Man måste ta en i varje rad, va, innan man kan gå vidare. Nej, jag går bara och låser upp det jag vill ha. Så om någonting behövs låsas upp för att låsa upp den, då blir det automatiskt och sen drar det extra poäng. Här är en dilo. Ja, vad heter de? Ja, det där är en dilo. Den där kan ju döda dig. Om du har... Jävlar vad jag har sköt. Tråkigt att den är på väg mot mig när jag gurka här borta.
Nailar du? Ja, i huvudet. Ah, spotta på mig, spotta på mig! Ja, jag är lite gurka här borta så jag kan inte göra så mycket. Fan, jag behöver sten. Ja, det får du med mycket också. Tack. Nej, lugnt. Nej, det får du faktiskt inte. Det får du mycket också. Jaha. Fast ja, jag får med pickaxe också. Ja, men mindre. Ja, men jag behöver bara någon sten. Jag ska döda min... Dylan? Nej, nej, han är där någonstans. Nej, han är död! Ja. Nej, han söver! Du har däckan. Ska vi tämja han? Nej, ja. Jo! Får lägga in kött igen. Jag lägger såna här narcoberries, fan. Ja, det behöver du nog inte göra. Men kött behöver vi. Ja, kött för fan. Vart är våran köttgörare då? Rått kött. Ja, det har vi ju inte. Nej, får vi döda något. Ja, men vart är våran sån som man eldar i? Den är väl här borta. Det är någon som dödar något i vattnet där. Vi kanske kan gå och crafta, ta köttet. Ja, det är en sköldpadda som dödar något. Här är en någonting. Jaha, det är okej. Jag hoppade ut här, det skulle jag inte göra. Det var sköldpadda versus manter. Ja, hur splittar man items? Högerklick. Ja. Och sen då? Sen står du väl split? Nej. Gör du inte det? Har de ändrat det? Ja, du måste ta ut din inventory först. Sen kan du splitta. Split half. Nu kan du få hälften. Jag lägger in där. Nej, hej. Hur fan gör man det då? Droppa item. Ja, du kan inte lägga in stekt kött i den. Så här, man droppar med O, va? Ja. Sjukt att jag kommer ihåg det. Helt ja, det är sjukt. Fan. Vad är du döda nu då? Vad är det här för bebis? Nej, det var ingen bebis. Det var en dive morfodon. Ja, är de elaka? Oh, ja. De flyger. Ja. Som fan. Så, har du kött nu eller? Nej, ja, jag ska ta upp det där så jag kastar ut där. Nej, men jag menar rått kött. Jaha, ja, det har jag. Lägg in det i dealen då. Ja. I dinon. I dinon. Fan vad långt vi har sprungit. Vad ljust spelet är. Jätteljust faktiskt. Det känns onaturligt ljust. Det går ju att ändra. Hon söver. Om man vill. Hey! Your first dino. You tamed the dinosaur. Achievement. Bert. Vänta nu. Bert är Lina. Det var en tjej, va? Det var en tjej. Bertelina. Så. Den här sätter jag på. Nu ska, oh gud, det här var annorlunda. Behavior. Neutral, så. Kan jag funka de här knapparna? Jävlar, vad ljust spelet är. Jajamän, det gjorde det. Ja, det är väldigt ljust. Men grejen är att det är så ljust på natten med. Hur får man bort UI? K. Ja, men då tittar man ju bara framifrån ju. Utan first person. Ja, det vet jag inte om du kan. Är det min dinosaurie? Nej, våran. Det är tribens. Ah. Ja. Har du gjort kläder? Nej, ja. Ja, ja. Fan, men det var ju bara fiber. Jaha. Typ, ja, så att... så det var nice. Okej, okay, nu då. Ska ni ha lite mer pilar här faktiskt grams. Så jag kan... Döda djur med den. Ja, fast du, det är level 10 och jag är inte där än, så jag måste ju göra någonting, tror jag. Ja. Nu, till exempel. Du kan levela. Ja, vi har ju bumpat upp det lite. Ja, inte jättemycket, va? Nej, ja, det vet jag visserligen inte riktigt vad du tog där på slutet. Men timingen har vi uppbumpat till max i alla fall. Det är gånger 3. Crafting. För annars så kan man inte göra videor när man tämjer djur eller har djur. Ja, det är sant faktiskt. Det, men inte, det, vänta, det, vänta, vänta, nu, kolla nu, kolla nu. Det var det jättemörkt åt det hållet. Kolla. Kolla nu. Och det var 108. Ja, men varför tog den 108 för? För de slår inte tillbaka. Jaha. Ja, då... Du kan nog stanna här. Ja. Punkt är a tactics target. Är det inte väldigt mörkt / ljust / konstig ljusgrafik? När man tittar på solen eller vad det nu är.
Och mina armar blir väldigt otroligt mörka när de hamnar i skuggan när jag står med ryggen till. Du är jättemörk ifrån det här hålet. Det är bara skugga. Hålet? Hålet menar jag. Ja, anyhow. Nu ska vi se om jag kunde crafta en pilbåge. Crafting. Ja. Det är nice. Nice. Ja, men om tittar du på någonting, trycker punkt, då är det attack this target. Very good, very nice. Craft all. Tittar du på någonting nice. Och trycker komma, då är det gå hit. Komma. Ja. Okej. Okay. Just det. Varför kan jag inte crafta den där då? För jag har inga fiber. När man har såna här dinosaurier som man inte kan rida på så är det trevligt att kunna dem. Vad fan la jag ner nu då? Jag vet inte. Ja, det är så det är. The law. Fiber. Jag hugger lite här så vi får. Ja, gör det. Hugg lite. Jag tänker nästan att det är väl nästan här man får göra sin första säng liksom, eller? Ja, men här tror jag vi sätter upp camp faktiskt. Dirr. Vår första. Jag har ju lite metall på mig och jag har kastat lite metall också för att hur? Jag har varit för tung. Hur jag har metall? Ja, du har huggt det, jag sa det. Mm. Hugg i sjösten? Ja, de får man metall av. Very good, very nice! En bola kan man ju göra. Det kan man absolut göra. Men jag tänker så här, foundation, forge. Jag gör en foundation. Ja. Jag har ingen wood. Kan du göra av trä då? Nice. Det kan jag faktiskt inte göra. Det är level 20 för en forge innan vi kan fixa järn. Ska jag göra av trä? Är det det du säger? Ja, det skulle nog säga det, ja. Men, okej. Okay. Då får jag ju gå vidare här då. Jag går vidare i mitt liv här. Ja, wood nej, men, foundation. Ja, vi måste ju inte ha det, men det skulle se så mycket trevligt ut en thatch. Thatch. Doorway ceiling. Vad är det man ska låsa upp här då? Thatch ceiling kanske? Ja, inte trä. Nej, men jag måste låsa upp det, för annars kan jag inte. Men låsa upp trä först. Direkt. Det går inte. Gör det inte? Nej. Säker? Ja, man var tvungen att låsa upp thatch. Först. Den här. Hittade ju inte ens träfoundation. Åh jävlar, man kunde snurra dem nu för tiden. Det kanske man alltid kunde ha gjort. Ja. Foundation. Men, ja där. Konstigt det ser ut. Jag fick visst lära mig i trä direkt. Ja. Fan, får du babbla dem? Då läste jag inte. Det är, också, det är också en möjlighet faktiskt. Det är bara att dubbelklicka på den. Ja, okej. Okay. Vilken fail. Nu craftar jag en här. Men vad de såg extremt annorlunda ut. Här var de en låda. I den förra var den platta med ben. Ja, exakt. Jag kände inte igen den överhuvudtaget. Nej, var en sån sak. Det vill jag gärna göra. Ja, du funkar ju lite så. Ja, jag vill ju känna igen saker. Jag tycker det är trevligt. Hemskt trevligt att känna igen saker. Jag tar och gör lite lådor här då. En låda. Åh, oh, jävlar vad dyr det var. Okej. Okay. 80 wood, fan. För en låda? Ja, en storage. Har vi inte råd med ett skåp direkt? Nej, men jag menar en alltså inte en låda, men en foundation. Jaha, ja, jag har gjort ett par här. Nej, requires engrams. Thatch ceiling står det ju. Ja, men dubbelklicka på den. Och så kommer upp en ruta. Vill du lära dig det här också? Okej, okay, trycker du då. Okej, okay, ja, det funkade. Ja. Ja. Sa du inte det då? Ja, det, tänk att jag kanske gjorde det. Den här yxan jag har. Ja. Är inte den lite i storlek med en köttyxa bara? Är den inte det? Jo, vadå då? Nej, men den ser så vansinnigt liten ut. Jag tycker min ser vansinnigt stor ut, men det är väl för att jag är så liten antar jag. Ja, så kan det vara. IRL så har ju inte du en köttyxa, det är ju en smörkniv. Jävlar vad tung jag blev. Ja. Jag kanske borde bumpa upp weight. Tung är du? Ja, jag har bumpat lite. King Kong. Men då gör jag, du har byggt lite här. Ja, men skit i det var thatch. Ja, då skiter jag den och bygger. Ja, jag har gjort några. Kan man autogå i det här spelet? Nej. Det är skitspel. Det suger! Men hur, nu ska vi se hur man. Ka-
Kan vi inte bara bygga här lite vid havet så att det blir lite snyggt? Så. Jag måste gå in och leta i knapparna. Det måste gå att få och ändra hur ändra höjden på. Det gör det. Upp och ner bara. Vadå upp och ner? Typ så här. Hur högt vill vi ha den? Vilken knapp är upp och ner? Nej, du drar musen upp och ner. Nej, men då kommer den bara närmare mig. Nej, du måste placera den en gång. Jaha, då är det nytt alltså. Ja, så sätt ut den där du vill ha så kan jag bumpa ut min andra. Det är så jävla bra. Vad är det här för någonting? Vad är det här? Jaha, det är sån där. Trilobite, attackerar dem. Tillbaks. Nej, de är asbra för kajten. Keratin, kajten. Wow. Vart är den? Den där måsen fångade en trilobite. Här. Ja, där. De här ska vi döda och harvesta med yxa. Ja. Men då sätter jag ut mina grejer då. Den här har ingen level. Den har ingen required level, softis. Nej, det har det faktiskt inte, men den har ingen level. Varför satte du den så jävla långt ner? Nej, ät inte upp den, din idiot. Jävla idiot! Ursäkta gott folk, så får man inte säga. Ja, vart lite arga där. Ja. För att det ser nice ut och man inte behöver liksom hoppa upp och så vidare. Gott folk, vill ni ha mer ark här på kanalen? Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Får vi över 500 tummar så blir det mera ark. Ni vill ha mer. Ja, det är klart. Det är klart att vi vill ha mer ark. Ge oss några timmar. Ge mig några timmar bara i det här spelet så är jag back in the game. Du är tillbaka igen och vet hur det funkar. Ja, men lite så. Det tar lite tid att komma in i gamet så att säga. Ja, det gör det faktiskt. Nu sätter jag ut en låda här så vi kan förvara saker. Gör det. Och så sätter jag ut två stycken. Så har vi en liten hydda. Och vad högupplöst det här skåpet var. Wow. Very nice. Nu har jag levlat upp igen. Jag tror jag lägger det på wait. Det här var mycket snyggare. Wait. Hur mycket på speed ska man ta ungefär? Jag drog upp till... Jag tänker nog dra till 120 totalt. Ja. Faktiskt, för det tycker jag känns ganska bra. Då har vi... Vad har vi här då? Vi har wooden shield. Vi har cementing paste. Det är någonting som vi måste låsa upp. Wood leather vill jag ha. Oh my god, nu snackar vi hide-sakerna. De vill vi väl ha ändå, va? Hide armor? Ja. Ja, de vill vi ha. Så om vi kan döda någonting så kan vi göra en varsin hide armor så vi får kläder på oss. För då är vi lite skyddade mot väder och vind också. Men är det ingen sadel man behöver skaffa som första sadeln? Eller är det flygsadel kanske man behöver fixa? Ja, precis. Det är väl den jag på 20 någonting. Ska vi ta en kompostbin direkt eller? Nej. Nej, okej. Okay. Då skiter jag i det. Den vet det är långt, långt fram. Om du ser något som ser ut som en säl. Okej. Okay. Så passivt tämjer man dem. Ja. De kräver ingen sadel. Och de kan plocka bär och fiber. En säl. Ja, de är snälla. Ja, en båt då? Ska vi göra en båt? Alltså, det finns ju ett djur i havet som ser den din båt och exploderar båten. Så jag vägrar åka båt på havet. Då måste jag öppna upp båten. Jag vill åka båt. Jag vill explodera på havet. Det är som en val som bara, oh shit, det är en båt i mitt hav. FU, och sen är du död. Aha. Ja, men det låter som en dröm. Ja, det är det. Mardröm. Ja. Exakt. Oh. Det här... De bråkar! Vad är det som bråkar? Jag vet inte, men den här stora här, Bronton, bråkar med någonting. Ja, det är en liten deal. Det var nog inte meningen att Elon skulle klippa till den, har jag en känsla om. Så. Hoppas det inte är våran Dino. Det är det nog inte, för den står vid våran bas. Ja, det är en Dino som jagar en liten doddo. Stackars lilla Dino. Okej, okay, wait. Ja, fan, wait får man nästan bumpa upp till typ 200, eller? Ja, till slut så kommer du ha massor på wait. Alltså... 400 plus typ. Aha, okej. Okay. Ja, för att jag tycker att jag kan fan inte bära någonting liksom. Nej. Jag vet inte hur långt in i skogen jag vågar be mig. Nej, inte så långt tror jag. Nej. Gissningsvis. Får jag en mygga i mitt huvud så är jag ju död liksom. Ja, det är du. Fan, man levlar ganska snabbt här. Ändå. Ja, nu är jag cucumbered igen. God damn it! Just det var härifrån vi fick cucumbered igen. Det var det. Vad här det började? Det var här det började, gott om folk kom. Vad är du för level? Du är 17.
Ja. Och vad har vi Pteranodon-sadeln på då? Den har vi på... 25 va? 38! Va? Okej. Jag trodde det var 25. Det kändes jag som 25. Jag trodde också det var runt 20. Det kändes 38. Som att det var 25. 38! Ja, men kan vi ta en sån Explorer Note så kommer vi levla så mycket fortare. Men, wait. Men... Det är något som är på mig här. Va? Jag kraschade. Åh nej! Åh nej! Hoppas det blev sparat. Ja, men nu är det för sent. Nu är jag redan förbannad på oss. Ja, men jag attackerar han. Nej! Det kan du inte göra. Varför inte? Jag tänkte locka bort han. Jaha. Kom! Spring! Au. Ja, där dog du, ja. Nu dog jag där. Ja. Men nu är han inte arg på mig längre. Jag dog i alla fall. Jo, det var det jag skulle säga. Du får nog ändra i triben så att jag kan göra saker. För jag kan inte ta bort den här foundationen. Hur ändrar man i triben då? Det vet jag inte. Jag har aldrig haft en tribe. Nej. Så jag har inte tillåtelse att ta bort saker i triben. Tribe manager kanske? Det kan det nog absolut vara. Softies. Promote member to admin kanske? Ja, ja, varför inte? Då kanske jag får göra saker. Så. Nice. Får du göra saker nu då? Jag kan kolla. Ja, just det. Här är det locks och tribe taming. Ja, och den här. Okej. Okay. Det kraschade ju som sagt. Det var nästan allt sparat. Det var bara lite saker som inte var sparat. Men vi råkade ju förarga den här bronton här. Ja, den blev fruktansvärt sur. Ja, och dödade mig. Ja. Det var jävla dumt faktiskt. Men med det sagt så tror jag vi tar och tackar för idag faktiskt. Innan mer saker som går sönder. Så återkommer vi. Om ni vill ha mera ARK här på kanalen, glöm då inte att lämna en fet tumme upp, en liten kommentar och prenumerera så ni inte missar nästa avsnitt. Och sen kommer ju Softies lägga ut på sin kanal nu. Hör och häpna på sin YouTube-kanal. Kika in det. Två år senare. Så ses vi nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!